Ja, vi står på Mjörns norra ände. Lars Jörk har precis plurrat. Och vi får avvakta att han har fått på sig nya friska kläder. Här har vi Lars Trefin. På en intervju av oss på läget är. Vad sa du? Var har ni varit någonstans? Kanske en intervju? Ja, vi har varit i Timmersidan. Ja, då blir det ingen intervju. Nej, just det. Och... goda isar kan man väl säga, bort till det skära ljuset. Jaha. Ja, ja. Och där stannar vi lite grann. Och ja. Så kom vi bort till viken som går in mot Alingsås. Men där gick det inte. Ja, nej, okej. Du åkte Eriks grupp 3 eller? Nej, det här är vi som stod. Ja. Jag letar en femma. En femma? Så vi fick upp över land och ja, ner i närheten. Ja, och sen har skogs ut jättefin is ända tills vi kom hit och så mindre misstag. Ja, men sånt händer ju. Det gör det. Även den bästa. Absolut. Absolut bästa. Men det har inte hänt ännu. Nej. Ja, tack så mycket. Lycka till. Tack. Vi ses snart igen. Hej då.